du som kör så. Sen har jag dragit åt handbromsen. Vi gör lite sommarkörning så att säga. Då skulle man kunna säga att då är vi en linje 1 på väg mot Rio nu. Jaha. Ja, egentligen borde vi väl vara skyltade i trafik. Det är så jävla vevande på den där veven. Nu är det 20 här. Det är skyltat. Man har inte stopp här. Det här är nej, men vi tar det väldigt försiktigt och pinglar. För att respekten för spårvagnarna. Det var till och med så att jag i fjol sommar den här veckan fick lov att ringa Eskilstuna-Kuriren och de kom hit och gjorde en stort reportage därför att det var 3 mopedkillar som alltså gjorde vad de kunde för att köra ihjäl sig. De satsade iväg för fulla muggar ut för backen där. 2 stycken på någorlunda hyggligt avstånd framför mig, men den sista höll jag sån här som på 2 meter på klippa alltså. Men det tog stopp med den där artikeln, det blev ingen mer av buskörning sen. Ja, Björn har ju varit ute för en kvinna kom med en bil. Skulle hade visst försökt tänkt köra, eller hon hade tänkt köra in genom framdörrarna på Mustang. Ja. Men det ljuvliga... Du skulle köra till vänster från Järnvägsgatan upp i Trädgårdsgatan. Jaha. Skulle hon rakt fram. Där var en signal som lyste ut när vi körde med spårvagnen, såg hon inte. Hon såg inte spårvagnen. Hon såg ingenting. Nej. Hon skulle bara fram. Jag fick kliva över hytten när jag skulle ut och snacka med henne. Ja. Ja. Ute i Hammarby sjöstad så har de ju haft åtskilliga incidenter, små kollisioner mellan bil och spårvagn. Folk vet inte längre vad spårvagn är för någonting och att spårvagnen har absolut företräde, va? Det var som i Oslo nu för ett tag sedan. Det var det en liten förare, han skulle svänga vänster och det gjorde han. Det fanns bara inga problem att det kom en spårvagn där. Så att ja, den förare, det sista han lärde sig i sitt liv, det var att spårvagnarna är fördannat jobbat att kollidera med. Ja. Instruktör en gång till en förare, han skulle stanna vid hållplatsen. Ja. Och jag såg ju att han inte bromsade. Så ja, du har 10 över bron här nu. Du måste bromsa. Ja, men det gör jag, sa han. Vad trampade han på då, fotstödet? Nej, sandpedalen. Ja, sand är ju bra, men använd på rätt sätt. Ja. Ja, det här var ju en mycket trevlig upplevelse. Sen hade vi ju inte såna... Nej, vad gjorde ni då? Sån signal hade inte vi. Nej, vad hade ni? Jag hade inget alls. Ni körde som... Vi hade ju inte något ställe där man hade skymt sikt eller något sånt. Okay. Vi behöver inte den signalen. Ja, jag skulle säga att skälet till att de här signalerna sattes upp, eller signaltavlorna sattes upp här ursprungligen, det var ju att man ville alltså tvinga fram hos förarna att visa hur det lät
i spårvägstrafik på den tiden, va? Ja. Och därför så skulle det signaleras och köras med lite olika hastigheter och så vidare. Men det har ju saknat ju på banan här egentligen praktiskt betydelse. Nej, vi hade inte... Det var speciellt, man satte upp hastighetstavlor om det skulle vara något spårarbete. Ja, okej. Okay. Annars hade man, för det var ju 30 i stad och 40 på egen banvagn. Ja, här har vi ju regeln att i motväxel så är det 10 km. Och i medväxel 20. Så att här skulle ju inte behöva skyltas heller. Nej. För att jag menar, det är ju ingen som tar fart vid ingången här på den här hållplatsen för att damma i full karriär igenom. Men nu har man väl resonerat som så att det är 10 på hela hållplatsområdet och då får man väl... Ja, det. Det är några fjärrorna med lite växlar, de var låsta. Så då fick man ju öppna med KT-nyckel. Ja. De låste med hänglås. För säkerhets skull. Ja. Det märks att du är van att köra yrkesmässigt med vagntypen. Jaså? Du kör mycket mjukt och fint. Jag har lärt mig i Göteborg så gillar man ju uppenbart att åka bak på spårvagnarna. Ja. Såg du tydligt att det är 3 stycken som hängde bak på en M31. Ja. Växlar på vissa ställen. Ja. Och då fick man ju bromsa och sen så fick man dra på och så trampa lite på fotbromsen för att den skulle gå om. Ja, okej. Och låg den då i rätt läge så räckte det att kompressorn gick igång precis då och sen la den om växeln. Ja. Tänkte man på det så slog man ifrån kompressorn och sen så glömde man det. Så efter ett par hållplatser så gick knappt dörrarna upp. Jag visste vad, jag har glömt kompressorn. Ja, det är mycket att tänka på. Det här med att köra spårvagn, det är väl ungefär som att lära sig cykla eller simma, va? Har du en gång lärt dig så sitter det där. Vi hade ju här på 70-talet ett par säsonger.